Expressen släppte den här censurerade videon på en man som med en kökskniv skär sönder sin grannes däck. Kolla här. Rick ska nu avslöja att kändisen på filmen är den svenska artisten Christer Sandelin. Händelsen inträffade på Lidingö i maj och Christer Sandelin står nu åtalad för både hemfridsbrott och skadegörelse efter att ha gått över till sin grannes garageuppfart och stuckit en kökskniv i grannens bildäck. Han nekar till brott men medger att han och grannen har en grannfejd om ett poolbygge. Och han sa i polisförhör, vi har en tokig dispyt som är vilande för att jag har slutat försöka reda ut det. När polisen frågar om det är han på övervakningsfilmen så svarar Christer Sandelin ingen kommentar. Straffet för brotten när han står åtalade för kan ge fängelse upp till ett år.